Hejsan, jag heter Göran Hägglund och jag vill bara påminna om att det är val den 15 maj och redan nu kan du faktiskt använda din rösträtt genom att förtidsrösta. Det är viktigt att just du röstar. Om inte du röstar så är det andra som kommer att avgöra vart Västra Götalandsregionen ska gå politiskt. Och det tror inte jag att du vill, utan du vill vara med och bestämma. Rösta den 15 maj.